Det ska inte förstås intellektuellt, utan det är handlingen som är det väsentliga. To act or not to act. Så det tror jag är den stora skillnaden med det här verket. Och det gör sig väldigt bra. Så just att Cirkus är kör och Tilde är här och sätter upp det här verket. För det är så det visuella som kommer att vara på scenen ihop med det här repetitiva, meditativa flowet tänker jag är helt rätt för det här verket. Det är vansinnigt roligt. Alltså de här dagarna har varit en jätteboost och jätteviktiga för det arbete som vi kommer att börja på i augusti när vi sätter igång på riktigt och kör. Jag minns när jag var när jag träffade Tilde för första gången ute på Cirkus Cirkus lokaler, så satt jag och tittade på en repetition och slogs av att det var så väldigt högt i tak rent. Liksom, vid första anblicken så såg det ut som att det var mycket lek och mycket skoj och mycket skratt. Och sen började jag förstå syftet med det. För att skapa en atmosfär där man vågar prova saker. Vågar säga nej, stopp. För säkerhetens skull. Det här vill jag pröva igen. Jag känner mig inte helt trygg. Också för att kunna känna sig trygg och släppa liksom på viss sorts av kontroll. Det är läskigt och jättekul. Så det är en treat att få vara med.